The final of the women's kayak K1 200 metres, a mouth-watering prospect as gold and silver medalists from London 2012 met again. Lisa Carrington of New Zealand looking to retain her title in lane four, but Ina Ospienko-Rodomska of Azerbaijan was hoping to turn her London silver into Rio gold. Idrottsgymnasiet var väldigt viktigt för mig när jag gick på gymnasiet, just för att det var, jag fick anpassa min skolgång ganska mycket efter min idrott. Jag fick väldigt hjälp med att plugga på distans och om jag behövde missa någonting så kunde jag ta ikapp det senare. Så det var jag hade nog inte klarat av skolan och satsa så mycket som jag ville om jag inte hade gått på idrottsgymnasiet. Jag testade att gå på ett annat gymnasium först, men idrottsgymnasiet var mycket mer liksom tillgodoseende och ville också att jag skulle satsa på idrott, så det var väldigt kul. Jag tror att det som är svårt när man vill satsa 100% på idrott och 100% på skolarbetet är att man blir väldigt stressad och man kanske inte känner att man kan ha den glädjen som alltså om det blir för mycket stress och press på sig själv, att det blir svårt att hålla en bra balans men det blir ofta så att man vill prestera i skolan och man vill prestera i idrotten och man vill vara med kompisar och ha väldigt, väldigt många olika delar. Så det är viktigt att man kan få till alla de delarna på ett bra sätt så att det inte blir för mycket. Jag är väldigt nöjd med mina resultat som jag haft och jag drömmer om att köra ytterligare 4 år till och satsa mot att bli bland de bästa i världen och drömmer om medalj på OS. I Tokyo.